Ursäkta, jag gör om min batteri. Då kommer jag alltid till allt. Men som jag sa där, att det är samma dist. Så att tillräckligt så att hela framtidsgrejen med att tindra, ja, löst faktiskt. Men som sagt så är det så att vi kommer äta innan Kalanka, och Kalanka kommer efter Agnes Astrid-Lindgrens filmer. Men däremot, så att det julafton i år är på söndagen igen. Titeln är om det då faktiskt, ska jag säga egentligen. Så säger jag nu. Julafton är på en söndag i år. Missa den här vågen. Det var samma dist. Och dessutom så julafton kommer också på söndag. Alltså veckan efter. Så är det. Och sen åker vi alltid till Vanda som är... Då är det både mor och eller farmor till mamma. Vanda. Så att så är det. Och sen ska jag komma. Ska jag komma på julafton. Så det är väldigt kul tycker jag faktiskt ändå. Och jag måste säga också att vi har världens bästa gäng på helbarget. Jag älskar mina jobb. Jag jobbar fullt ut. Jag har samma tid som man ska ha som personal har. Till och med. Så att jag är verkligen på harpe, verkligen. Än vanligt. Men det är kul att vi gör ju olika saker på jobbet. Det gör sig. Så tränar vi också till mig. Jag tränar också tillsammans ändå på gymmet. Vi tar om det. Vi ska göra det imorgon igen. Då får du inte glömma. För vi måste med oss vara träningskläder med oss igen imorgon. För det är en träning imorgon. Om du hör det till det så måste du ha med dig när väskan. Så med dig skorna med dig. Så är det. Och den 9 december så har jag namnsdag. Faktiskt, det var inte glömma eller att jag har namnsdag. Då får ni gratta mig. Faktiskt, och det får också gratta Tindra till och med. För att har du namnsdag om 2 veckor. Och då är det Astrid som har namnsdag. Så är det. Och det var min danskompis, Vitola Erbik, gamla danskompis egentligen. Vitola Lorenz, för det var också i mars, fast den 28. Kim Karlsson från Arena, det också var i mars, den 20 mars till exempel. Så vi glömmer att gratta honom. Vi får inte glömma att gratta... Det kan gå förbi. Så är det. Jag vet inte hur jag går fram för det, för att det är inte min första gång. Så är det faktiskt. Men vad säger du sen nu, för jag måste åka nu igen. För pappa tar 2 år så just kommer det. Men om vi lite mer om jag kommer ännu mer. Nästa vlogg jag ska göra, då är jag inte här, då är jag hemma. Då har jag lagt på precis då. För vi pratar ju med varandra faktiskt. I nästa helg vet jag inte vad jag ska göra, men vi har sett då. Men däremot vet jag en sak i alla fall. Eller att jag ska faktiskt ta fram min plats i Uran däremot. Jag är väldigt tidig med det jag vet, men jag måste... Jag har en egen tradition hemma hos mig att jag tar fram saker och ting tidigt varje år för att jag vill vara efter tid. Så slipp med det när det blir mycket grejer inom julen. För jag måste hjälpa mamma också, jag också med. Och det måste jag också göra. Annars blir det stressigt för mig att hinna med allting. Så jag är alltid i tid med det långt innan. Det är därför jag tar fram det redan nu på söndagen så räcker det igen. Så är det. Alltså från andra saker redan nu på söndag redan nästa vecka. Så slipper man det sen. När det är mycket saker man ska göra inför julafton. Det är därför egentligen. Så det är med på det. Men om ni vill se mig. Om ni vill se en till en gång med mig. Tidigare igen. Varje gång som jag har gjort. Många år tidigare. Jag gick kvar på skolan. Då lovar jag att jag ska göra det. Jag lovar det. Och den gången ska jag till och med vara med. Själva kommer på en ny... Håll in med kanalen också. Jag har inte själv gjort vlogg utan jag har ju till och med mig såklart. Den här kanalen är bara min. Nej, den här kanalen är också min och Tindras kanal tillsammans. Det var liksom så upp den här kanalen till och med. Så hon måste vara med såklart. Men om så att hon vill ta lite paus på kanalen så får hon det. Men jag tvingar inte. Det gör inte jag. Jag ska det här inte heller. Jag bara säger det bara så att ni vet om det.
Så, och liksom, en till, om ni ser en lång vlogg med mig och Tindra, så frågar jag om vad vi har med och med. För det är vår kanal tillsammans. Det såg det jag. Men gillar inte på det nu. Nu ser jag att det är mörkt ute. Men om ni ser mer och mer kommer det ännu mer. Men så långt så kommer det sen. Och det jobbar, och då är de nästa år ändå. Så missa inte det. Nu måste jag gå nu. För jag har bara pratat om mig nu. Så gud inte på förhållningen nu. Jag har haft flera gånger, jag har länge sedan vara här nu, men jag måste tyvärr säga då, förlåt, jag måste säga då, för jag måste gå. Men om det är så långt som kommer, då är jag med det som att göra. Jag kommer! Tjösa. Tusen frågor. Men så här är det. Som sagt, glömt mig på det nu. Du måste gå nu. Jag måste nu mer, såklart, ringa till Tindra faktiskt också. Och att hinna med det. Det är därför att hinna hem. För jag måste ta det här måste jag med mig hem till er igen. Så glöm på det nu. Från mig och Tindra ska vi ha en härlig jul. Vi ses i alla fall. Och god jul allihopa. Jag ska göra.